Ja, Jörgen Lennarsson, upptaktsträff här. Det börjar närma sig allsvensk premiär. Hur är känslan? Det är jättebra. Det är härligt att det snart är igång, så att det känns väldigt bra. Svenska cupen final också. Det måste vara en bra stämning i IFK Göteborg just nu. Det är jättebra. Det var en bra match och en god seger vi tog senast. Nu är inte cupfinalen här förrän i två månader till, så att vi kanske inte tänkt så mycket på cupfinalen just nu. Men stämningen är god i Blåvitt, det är helt klart. Som ny tränare får man alltid de frågorna. Vad har du förändrat sen du tog över IFK Göteborg? Jag har inte fokuserat så mycket på vad som var förra året, utan mer fokuserat på det här nya laget som vi har nu, eftersom det är hälften av spelarna nästan i truppen är utbytta. Men vi har fokuserat väldigt mycket på ett snabbt och bra passningsspel. Vi ska kunna göra mål efter många passningar med processgenspel de gångerna vi känner att det krävs, framförallt kanske mot lite lägre försvar på hemmaplan. Men vi ska också ha ett väldigt giftigt och snabbt och rakt och rappt kontringsspel när vi känner att det är det som behövs. Det är väl de bitarna framförallt i anfallsspelet. Det är många nya spelare i IFK Göteborg som du säger. Vad kan vi ha för förväntningar och krav på er? Ja, att vi ska vara uppe och nosa i toppen, det är ju vårt mål såklart. Det känns det som alla har sagt här på träffen att Malmö är stora favoriter inför säsongen. Och det är väl ganska klart och tydligt, men vi vill vara där bakom och nosa och ja, såklart en Europaplats är väl klubbens mål, så att det är det som vi köper just nu. Är det lite av en taktisk tanke också att lägga över så mycket av favoritskapet på Malmö FF? Nej, det är det inte, utan det, man får ju vara realist. Som sagt, vi har bytt ut 50% av spelartruppen och det var väl tydligt här från hela träffen att Malmö är väldigt, väldigt klara favoriter. De fick väl över hälften av rösterna, så att det är ju fakta bara så som det är, och de har väldigt bra spelare och bra lag, så att det är väl inte så konstigt heller. Vi fick in en norsk mittback och en dansk anfallare här precis i slutet. Hur ser du på årets IFK Göteborg rent truppmässigt? Just nu så känns det bra. Vi har ju varit lite tunna rent numerärt under försäsongen, men vi har fått in, som du säger, några spelare till här nu på sluttampen. Så att vi är nöjda med de spelarna vi har just nu, så det känns väldigt bra. Hur mycket längtar du efter allsvensk premiär? Jo, jag längtar efter den, men vi får inte titta för långt fram, för då kör vi av vägen, utan vi fokuserar just nu på träning och träningsmatch på torsdag mot Sarpsborg. Det är där vi är just nu i fokus. Stort tack. Tack själv.